Konstantin Komarek är på plats i Malmö och dina känslor så här långt? Ja, det känns väldigt kul att träffa alla killar och träffa alla tränare. Det ja, känns väldigt kul. Jag väntar på det i någon månad nu, så det som sagt, det känns kul. Allt här är väldigt stort och fint och ja, väldigt, väldigt kul att vara här. Du har varit i Sverige innan, du är ju från Österrike och pratar flytande svenska. Berätta om din bakgrund i Sverige. Jag flyttade till Sverige när jag var 15 år gammal, så var jag på hockeygymnasiet där i Luleå. Gick på gymnasiet också och gjorde skolan där. Sen spelade jag där i 4 år och sista året då i A-laget. Ja, och du pratar helt flytande svenska, hur långt det tog att lära sig? Hur lång tid tog det? Ja, bra fråga. Kanske ja, halvt år, någonstans där. Jag var ju som tvungen för att klara skolan, så då var det tvungen att gå snabbt. Ja, det låter ju som att du är från Luleå till och med. Ja, jag är väl vant mig på den norrländska dialekten. Så det blir lite svårt att vänja sig vid skånska, men vi får se hur det går. Du valde ju att spela här i Malmö nu. Hur kommer det sig att det blir Malmö Red också? Ja, vi hade Patrik och jag, vi hade ett bra snack och det kändes rätt från början bara. Så det, ja, vi hade samma åsikter och ja, det kändes bara rätt. Så ja, jag är väldigt glad att jag får representera Red Dogs nästa säsong. Vad vet du om klubben sen tidigare? Vad vet du om klubben? Ja, de var ju allsvenskan ett bra tag där, ett topplag och ville gå upp. Och sen 2 år sedan funkade det då, så förra året. Ja, vad vet jag egentligen att ja, de blev 11 tror jag. Så då, mer vet jag inte hittills. Var det aldrig aktuellt att återvända till Luleå? Nej, det var det inte i nuläget. Så det var Malmö som gällde. Det kändes rätt från början och då ville jag signa här. Så då blev det Malmö. Vad får Malmö för spelare? Vad får Malmö för spelare? En offensiv, bra offensiv spelare som kan spela i powerplay, men även ja, gör det grova jobbet. Du har ju en bakgrund här sen en tid tillbaka i Red Bull Salzburg i Österrike. Berätta om din tid då. Ja, det var väldigt fin tid. Jag fick ju vinna 2 titlar där och det är alltid speciellt att vinna. Så det var väldigt speciellt. Sen var klubben alltid bra till mig och jag tror att det utvecklades väldigt mycket där. Och ja, det var en fin tid, men nu är det Malmö som gäller. Hur står sig en mästarklubb i Österrike jämfört med svenska lag? Nu förstod jag inte frågan, förlåt. Hur står sig den bästa klubben i Österrike jämfört med de svenska lagen? Ja, jag tror att speciellt Salzburg och kanske Klagenfurt, 2-3-4 lag i österrikiska ligan skulle, tror jag, kunna spela i SHL. Kanske inte vinna ligan, men jag tror att de skulle i alla fall kunna spela i SHL. Så det är nog ganska bra nivå där. Malmö har en ambition att ta sig uppåt i tabellen. Vad tror du om de chanserna? Vad jag har hört och vad jag har sett på lagbygget så tror jag att det känns bra. Jag tror att det är ett mål som vi kan uppnå och ja, vi ska jobba hårt för det. Jag ser hur hårt killarna jobbar här, så då jag tror att det är möjligt att uppnå det. Hur mycket har du saknat Sverige? Ja, jag har saknat Sverige ändå ganska mycket, men min tjej är härifrån, så jag har varit här på sommaren ganska mycket, så fick jag ha min tid i Sverige varje år.